ljus och ljud och bild tycker jag liksom hör ihop. I feel that light, sound and images belong together. När man använder både örat och ögat. And it's when we use our eyes and ears together that we perceive things in a whole new way. Att försöka skapa this is my way of creating a new theater. Ska säga en teater, a new medium en to convey something I've experienced, fantasized, berätta or dreamt of. Någonting kanske som jag själv har upplevt eller upplevt i fantasin eller upplevt i mina drömmar. Det är lite det som jag försöker göra. Jag har svårt att skriva. Och det här är då ett sätt att förmedla det. Where do you draw your inspiration? Ja, inspirationen är egentligen allt. Inspirationen kan ju vara från härifrån till mjölkaffären. Det kan ju finnas saker som jag tycker är intressanta. Det kan vara ett brunnslock som jag tycker är intressant. Det kan vara ett dörrhandtag eller en reva på ett hus. Så jag tror att det är svårt att säga som jag oftast försöker att skissa ner i någon liten bok som man har i bakfickan. Så att det är lite svårt att säga var man hämtar inspiration ifrån, för det kan ju vara vad som helst. Fascinerad av det här ögonblicket som egentligen vi ögat aldrig kan uppfatta, utan egentligen när man ser fisk hoppa så like when the fish jumps out of the water, you hear a splash, men om man stannar tiden då, just and it's gone. Så ser man ju då. But if we could stop time in that instant, we see the fish and water in a harmony. I find beautiful. It's incredibly fascinating to try and stop time with my sculptures. Och vatten. The sea and water play a major role in Shell's life. They provide him inspiration for many of the art glass pieces he has created through the years. An accomplished musician as well, he even composes musical backdrops to strengthen the overall experience of his exhibitions. Musiken är egentligen effekter. The music serves more or less as an effect. The images are what's most important. I create the music according to the images. Mostly I look for electronic sounds for these images. The sculptures become music in my eyes and ears. When I work with an object, I try to capture the movement and the object. To recreate this theater, one must use several elements i objekten för att få den här teatern, och det är att man använder flera sinnen. Jag bygger ju oftast mina utställningar som är i ett tema. Som har ett förhållande till individen. Jag känner att det är viktigt att en dramatisk upplevelse blir uppnådd. Glasbruken i Boga och Torsta skapar Kjell Engman sin värld av figurer i glas.
Han gör detta tillsammans med erfarna glasarbetare som förverkligar fjällskrivet. Det är jättebra sträckning på armarna där. Egentligen behöver vi inte platta till dem på något sätt. Och så kom de kom ju därifrån ner så. De sitter från därifrån ungefär va? Och sen ner. He has a lively imagination, yes, but that's the stimulating part of it. You have to try new things. Has he ever brought you something that you had to say, sorry Joe, this can't be done? No, we usually don't say no without trying. We'll at least try first, and then it may turn out to need some adjustment. It's the process that's the interesting and fun part. Actually, doing it is also quite fun, but somehow the process stands above it all, and is perhaps what moves you to carry on. I usually work with different kinds of materials, joining them for expression, metal, wood, stone, and glass. And since they're all natural materials, they mix well together. It's just this blending of materials that makes it so interesting and fun. Just att man blandar de här materialen gör det att det blir så intressant, tycker jag. Ryggen. Jag använder mycket färgmjöl, alltså det är I use a lot of powdered color, that is various colors melted to a pulp and crushed to a powder. This way I get colors into the glass, and I use a lot. Spreading it mostly on the outside to create a texture. Because I want quite a rough surface against the shiny and transparent glass. That's what's so fantastic about glass as a material. It can be invisible or opaque.